Tjenare! Välkommen till Gräsklipparmannen igen. Nu håller vi inte på med gräsklippare idag, utan idag håller vi på och monterar ju vildsvinsstaket också. Vi kommer inte filma hela det här för det blir tar alldeles för lång tid. Men så här ser det i alla fall ut. 1 meter stolpar. Skickar du ner ungefär en 25 cm i backen så det är stabilt. Sen sätter vi under linan på 20, 40 och 60. Så hindrar det nog vildsvinen och komma in här igen. Så här är en sträcka på ungefär 40-50 meter. Så vi kan ju gå upp här så får ni se vad som har hänt här. Och den här är förbaskat bra. Stå inte och skruva in detta för hand. Det tar bara massa tid. Så man är inte ens ansvarig. Utan skaffa en sån här. Det är perfekt. Så här ser det ut. Böket. Inte roligt. Vi var här för en vecka sedan och då var det mycket mindre. Nu är det helt uppbökat. Så nu kommer vi lägga 3 trådar. Det blir mellan 5 till 10 000 volt. Kommer vildsvinen från skogen ner och stöter på den så kommer de aldrig gå in i denna trädgården igen då, va? Men vi visar mer om en stund där. Bra. Så nu i ändarna där slår ni ner en sträva på snedden. För tråden den drar ju där. I mitten spelar ingen roll. För tomten kan ju vara mycket sten och grejer och lite av detta. Men så här blir det i alla fall. Nu är första etappen klar. Finns bra trådspännare. Och köpa. Det är bara vrid och så stoppa i pinnen där. Här vill de ha en uppgång, så här kommer vi sätta handtag här uppe. Så vi återkommer med det också lite senare i videon. Ja, nu är vi helt klara här. Kolla hur det ser ut här. Kolla. Det är inte klokt, vet du. Ja, men så här är det i alla fall. Elaggregatet har vi satt bakom här. Bra om det kan vara under tak. Så. Jordkabel går här. Första spettet. Sen går det över till andra spettet. Så det är bra att ha 2 spett. Pluskabeln går där uppe. Kopplat direkt till översta slingan. Sen har vi gjort en överbygling där bara. Och så är det bara att följa hela vägen ner och visa det här. Här gjorde vi en grind. De har någon kompost här uppe så man kan lossa grinden. Det finns jättesmidiga fästen att köpa där till det. Så här. Det här staketet är cirka 40 meter långt. Trådspännare tycker jag rekommenderar. Om du inte gör det så kommer du få en sladdrig tråd som ligger och hänger på gräset och smäller och har sig. Utan det är trådspännare på varje lina. Där är en i mitten, där är en övre. Och så är det en här. Undre. Ja, så här är det. 1 meter 50 stolpar. Slå ner dem 25 centimeter. Sen lägger du första tråden på 20 från marken, nästa på 40 och sista på 60. Då har du optimalt. De går inte igenom detta. De får i sig mellan 8 och 10 000 volt. Så går de på det en gång så är de borta. Jag tror inte vi behöver förklara mer, utan har ni problem så tveka inte och gör det själv. Utan åk till någon lantmannabutik till oss i Fjärås eller till om ni bor någon annanstans och köp materialet. Det kostar inte så mycket, utan
Det kostar mer att göra ordning gräsmattan. Ha det bra, säger vi hej.